och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes och Tommy. Dagens film är Blade Runner från 1982. Filmen i korthet. Ja, det här är Final Cut som kom ut 2007 och utspelar sig 2019, lustigt nog. Avancerade androider som kallas för replikanter används för rymdutforskning och kolonier på andra planeter. Efter ett uppror i kolonierna så förbjuds androider på jorden och de identifieras med ett psykologiskt test och jagas och dödas av särskilda poliser, Blade Runners. Deckard skickas tillbaka i tjänst för att eliminera 4 replikanter som är på flykt. Och de i sin tur försöker att hitta något sätt att förlänga sina extremt korta livsgnister som är begränsade till 4 år till följd av de här upproren. Nej, men jag tänkte det var ju intressanta sätt som de gjorde liksom de här intervjuerna på med den här specialkameran. När de kollade in på deras ögon. Ja, visst ja. Det ska visst ha varit någonting förinspelat, men jag kommer inte ihåg vems öga det ska vara. Nej, men det var väl typ att det blev liksom lite så här småkomiskt när de skulle försöka att svara på vissa frågor. Det var som att de liksom sa någonting som kanske en vanlig människa kanske inte skulle ha sagt. Nej, det är ju lite så det där testet fungerar. Alltså, det är ju tänkt att vara som en empatikoll då. Någonting som de här replikanterna då ska sakna. Men om man tittar på hur filmen fungerar liksom, så är det ju så att de är lika mänskliga som vem som helst. Och det är liksom uppbyggt på ett sätt att man ska liksom ifrågasätta liksom vad räknas egentligen som en människa. Det är precis som Rachel frågar Deckard i filmen om Deckard någonsin har gjort det där testet själv. För att få en sorts diskussion om vad faktiskt gör en människa. Ja, om man vet att man faktiskt är mänsklig eller en replikant. Ja, särskilt när man har den här poängen med att den här nya generationen är ju fulla med falska minnen. Precis. De här fotografierna som alla tycks ha liksom, och att de har en gemensam bakgrund som är bara fake. Det märkte man ju liksom i den här första intervjun att han försökte att frågasätta varje fråga som han som ställde frågorna liksom ställde. Att vad menar du med det här och vad är poängen med det här och vad betyder det? Ja, precis. Sen så märker man ju också att när han blev tillsagd liksom efter första frågan att det är bara liksom filosofiskt, det är bara frågor, så försök svara till ditt bästa så snabbt du kan, säger han. Och så helt plötsligt, liksom, det var inte ens en fråga han egentligen ställde direkt efter det, utan han sa bara adressen på hotellet som han är skriven på. Men han svarade direkt, ja, det där är hotellet jag bor på. Som att han tolkade det som en fråga och ville bara svara så fort han kunde. Eftersom att det var det han var instrukterad till att göra. Så jag tolkar det i alla fall. I den intervjun också tycker jag att vad ska man säga, det var ju en ganska stor arbetsplats som jag förstod det, som han hade försökt vandra in i. Han blev utpekad för att göra sådana där tester. Då tycker jag att borde ju ha varit någon sorts säkerhetsgrupp eller någonting som har varit på den där platsen, som tycker jag har gjort väldigt dåligt ifrån sig då han kan vandra in där med en pistol i fickan. Ja, det har du faktiskt rätt i. För att
de borde ju kunna ha kollat igenom personens fickor innan han gick in. Mm. Speciellt när de hade blivit instruerade att göra de där testerna utav just polisen. För att det var farliga replicants som hade rymt. Fast sen så skulle de ju vara så stark och kunna lyfta 400 kilo utan problem och grejer. Så de kanske inte kollar efter en pistol för att de hade inte egentligen behövt en pistol. Sant. Men det är ju, hade väl kanske varit bra att kolla ändå liksom. Jo. Alltså i övrigt så gillar jag ju liksom på hur hela miljön ser ut i filmen. Att det är väldigt mycket mörkt och alla såna här neonskyltar. Och de här olika ljusglimtarna som liksom går in genom byggnaderna när de vandrar runt. Och så ser man, jag vet inte om det är som, är det ett luftskepp som visar den här kinesiska kvinnan? Eller? Jag tror det. Det tycker jag också liksom är en väldigt snygg detalj som kommer tillbaka liksom lite nu och då i filmen. Mm. Jo, Ridley Scott är ju riktigt duktig på att just bygga upp miljöer, världar. Så att man får dem verkligen att känna sig nästan levande. Och det är en väldigt, för att vara ett sån, vad kan man kalla det, lite dyster miljö runt i Los Angeles 2019 som filmen utspelar sig i. Så är det ju väldigt fin en stad ändå att titta på från långt håll. När man ser de svepande filmklipperna när de flyger över stan. Ja, man har byggt upp en väldigt speciell estetik där, och det är ju det med att filmen är ju ett ledande exempel av neo-noir och cyberpunk. Och då har man ju en väldigt speciell stil där. Bland annat det här med att man har den här framtidsmiljön med kostymdesigner med det är så mycket plast och grejer. Och det här framtida Los Angeles är ju väldigt uppblandat med Japan. Att de har mycket japansk invandring och mycket text överallt och sådär, skrivtecken. Och det är ju en spegling av dåtidens ekonomiska liksom, nervositet om att Japan skulle ta över USAs ekonomiska makt. Det är ju lite intressant när man kollar på alla bilar och sånt där, att med tanke på att det ska utspela sig 2019 och vi har ju liksom inte riktigt kommit så långt idag. Men det är ändå liksom stiligt hur de ser ut och när de liksom flyger upp i luften och sånt där. Så att... Ja, det var fantasifullt att kunna bygga upp såna här liksom, trovärdiga scener med flygande bilar och sådär. Ja. Det gillar ju hur att i 2019 enligt 80-talet så använder vi fortfarande typ Polaroid fotografier och var extremt bra upplösning på dem också. Man kunde digitalt förstora och zooma in på som i CSI-teknologi nästan. Man fortfarande använder tjock-tvs. Ja visst, det är en liten egenhet med dåtiden liksom. Ja. Så på vissa ställen så har vi kommit längre. På andra ställen så kanske vi är ljusår bakåt. Så det är väl lite kul när man liksom kollar tillbaka. Ja, det är ofta kul att se med sådana här äldre science fiction hur den vision de hade för framtiden. Liksom, vad kan vi hitta på för någonting? Den speciella ljussättningen, den är ju medvetet gjord för att ha liksom stora kontraster mellan ljus och mörker. Det heter chiaroscuro, som är ett italienskt koncept. Att ha liksom de här ljuspelarna och
Det är väldigt tydligt när vi är nära slutet på filmen. Mm. Sen gillar jag ju den här karaktären, han som hade skapat en massa såna här små robotar i hans hus. Jag minns inte vad han hette nu ens. Sebastian. Ja, just ja. JF Sebastian. Det är en del av handlingen där att det här replikantgänget som leds av Roy Batty då har ju, ja, de måste ju liksom spåra någon som kan göra någonting åt deras liksom korta liv. Och då når de ju den här Sebastian då, som visar sig vara, ja, man säger så här, de är ju egentligen inte robotar som vi förstår robotar. De är ju genetiskt skulpterade. Så de är ju mänskliga på väldigt många nivåer. Och det kommer ju fram då att när Sebastian har ju bidragit med sitt genetiska material till det här, och det är ju troligtvis därför de är byggda för att dö så fort. För han har ju någon genetisk åkomma där som gör att han åldras för fort. Det är en intressant detalj. Det var en scen som jag tyckte var liksom lite småvidrig. När de var uppe på det här tornet. Och träffade den här mannen. Och när den här ledaren för det här gänget skulle ta koll på honom. Han liksom tryckte med tummarna mot ögonen. Då var jag tvungen att liksom kolla bort lite grann. Ja, och tänk när han dödade Tyrell där. Ja. Ja, det är ju en intressant scen det också. För alltså, du har ju liksom hela Roys resa då, för att överleva allt det här. Han har ju konfronterats av sin skapare där att det går inte att fixa. Så det enda han har kvar det är liksom, ja, att frilösa alla sina negativa känslor genom att döda han helt enkelt. Det är ju ett återkommande tema i filmen, liksom hur de här replikanterna har ju ett fullt fungerande känsloliv liksom. Trots att de testas som omänskliga med ett empatitest liksom. Det var det de sa gällande varför de fick sin 4 års livsgräns. Det var ju för att de märkte att efter 4 år så börjar de typ klura ut hur de replikerar känslor. Det var det som ledde till revolutionen där som gjorde att de blev bannlysta från jorden, och efter det som de införde just 4 år för deras liv. Och jag minns utav öppningstexten i alla fall. Mm. Jag hann liksom inte läsa så mycket av texten, men med tanke på att jag satt och försökte göra liksom lite små anteckningar. Men det blev liksom lite Star Wars ur hela med all text. Jag tycker Rutger Hauer gör ju ett bra jobb där som Roy då, med sin desperation. För det är ju, han vill bara leva. Det är det grundar i. Så liksom till och med nära slutet att han känner att hans syntetiska kropp börjar dö liksom. Han gör ju nästan vad som helst för att känna sig vid liv liksom. Funderar på vad var det för språk vissa av de här karaktärerna hade. De talade ju på något speciellt vis. Speciellt han som de träffade in i det här labbet. När han höll på med liksom lite olika sådana här glas och flaskor. Och det var typ någon flaska som det var något öga i. Var det inte japanska de pratade? Kan ju vara det, med tanke på att jag trodde först att det var liksom ett specifikt språk för själva filmen. Men det kan ju vara japanska också. De jag har för mig att prata japanska, det var just han och
när Deckard beställer nudlar. Där när man har fått följa han i början. Det är vad jag har för mig i alla fall. Vilken var det som hade skrivit musiken för den här filmen? Det är grekisk kompositör som kallar sig för Vangelis. Som i huvudsak håller på med sån här elektronisk och orkesterstil. Bland annat ansvarig för Chariots of Fire. Det här med Blade Runner då. Och också Carl Sagans Kosmos. Nej, för att jag tycker att han var ju väldigt stämningsfull och passade in väldigt bra. Ja, det är väldigt så här 80-tals framtidskänsla att köra mycket syntmusik. Och att du har den här liksom stämningshöjande stilen då, genom olika scener. Det är som en dissonant lugn i övrigt dramatiska scener också. Som jag tror är en medveten reflektion av det här med vikten av känslor och sådär. Så jag funderar på vad är det som skulle kunna ha gjorts bättre och övriga tankar. Jag kan inte komma på någonting direkt. Inte riktigt för den tidsperioden inom film i alla fall. Liksom alla specialeffekter och scenuppbyggnaden är ju väldigt vackra att se på. Jag ser inget fel med musiken, ingenting med kamerajobbet, cinematografi. Nej, men jag håller med. Det är ju också samma sak när det kom till den här pistolen som Deckard använde. Det var ju liksom ett specifikt ljud som kom ut genom den. Det var ju liksom inte som hur en vanlig pistol såg ut. Mm. Så jag vet inte om det var någon speciell laser eller om det var något annat. Ja, det är väl någon särskild ammunition för att just ta koll på såna här replikanter. För de är ju bevisligen ganska stryktåliga. Mm. Jag skulle säga det att Rutger Hauer improviserade slutet på sin sista monolog där. Mm. Det här All those memories will be lost like tears in the rain. Alltså han hade ju en särskild sak som han skulle säga där. Och då han la till det. Ja, filmen reflekterar ju lite på konsekvenserna av att på ett moraliskt plan att skapa ett mänskligt medvetande med ett så begränsat liv. Och dessa individers vilja att leva och förfäran inför döden och vad det kan. Ja, hur det påverkar dem. Och liksom vad är det egentligen som gör dig till människa då? Och du kan skapa en varelse som är liksom psykologiskt identisk. Mm. Så tycker jag det är intressant att de har alla de här artificiella djuren. För det är ju tanken att det här är ju en dystopisk framtid där storföretagen har tagit över och i princip förstört miljön. Så det en riktig orm är bevisligen svindyr. Men likaså också en fake uggla. liksom. Det är liksom statussymboler. Riktiga djur är mer eller mindre utdöda. Och jag tycker det är en intressant sak om man tittar på det här empatitestet de kör. Frågorna de lyfter. Det har ju att göra med liksom djurs välbefinnande och så här. Så då tänker jag liksom kulturellt, har man då liksom haft något stort uppvaknande där att oj, vad har vi gjort egentligen? Och att det som de här människorna ser som en stort tecken på fungerande empati är liksom att nej men oj då, det här stackars djuret, liksom så. Att det är det som ska aktivera och bevisa att man är mänsklig.
Precis. Ska jag också säga att den här filmen är baserad på Philip K. Dicks roman The Android's Dream of Electric Sheep. Om det kunde vara intressant att läsa. Jo, jag har ett tag funderat på om jag ska köpa hem den, men jag har inte tagit mig till start än. Ja, det var ju en generation där av science fiction-författare som utforskar mycket intressanta idéer. Mm. Jag har ju lättare att lyssna på böcker, så att om man på något sätt skulle kunna hitta den som ljudbok så hade det varit jävligt bra. Men det är ju liksom lite olika på var man skulle kunna hitta den någonstans. Antingen att man liksom köper den via Googles egna, eller om man nu hittar typ någon tjänst som man kan lyssna på den via. Kan det komma på något mer eller? Jag ser fram emot sin nästa. Ja, absolut. Jag tänkte om man eventuella idéer till nästa gång. Ja, jag har ju den där Blade Runner 2049 som vi skulle kunna se nästa gång om intresset finns. Jo, jag fick ju också liksom ett lite halvt frö som såddes i mitt huvud. Gamla Tron. Ja, just det. Mm. Den är ju också liksom lite speciellt filmad. Tänk på att jag för mig inte den liksom lite halvt svartvit och så sen har de lagt på färg på den. När de är inne i den här digitala världen. Den använder inte ens typ samma teknik som lightsabers från original Star Wars-filmerna med så reflektiv tape, har jag för mig. Så använder de specifika ljus för att få det att lysa olika färger. Okej. Den är ju väldigt speciell på sättet som de har använt ljus och sånt i den filmen, har jag för mig. Jag tror aldrig jag har sett hela den filmen heller, så det är också någonting jag skulle se fram emot. Ja, men jag tänkte då skulle jag kunna önska er hej och adjö för den här gången. Ja, hej då. Det är samma.